Hallå! Här har vi Nissan Weather Report och väderpolisen. Charlie! Ja, precis. Du, Charlie. Jag pratar med dig. Du tycker att det är bra väder i Stockholm nu. Där står det 1. Det betyder inte att det är det bästa vädret i världen för att det står nummer 1. Utan det är en grad! Det är slask! Det är snö! Det är härligt! Bra, Charlie. Det gillar vi.